Postsanning. Årets ord 2016 enligt Oxfords ordbok. Märkligt. Efter sanningen. Vart har den tagit vägen, sanningen? Hur ska vi klara oss utan den? Problemet är förstås inte att sanningen har försvunnit. Den finns där vare sig vi vill eller inte. Problemet har snarare att göra med vår relation till sanningen, vår relation till kunskapen. Helt faktaresistent, eller? Vi har fått en ny förolämpning. Det är klart att det inte finns någon som är helt faktaresistent. En sådan människa skulle inte överleva en enda dag. Resistent mot fakta, hur skulle det se ut? Man kan till exempel inte ta sig över Nybroplan här utan att ta in fakta om hur bussar och spårvagnar och bilar rör sig. Men det finns situationer när vi bjuder motstånd. Situationer när en faktaövertygelse har blivit så viktig för oss att vi håller fast vid den alldeles oavsett hur evidensen ser ut. Psykologer talar om något som de kallar för motiverat tänkande. Just för att det handlar om att vi tror det vi vill tro och inte det vi har goda skäl att tro. Varför blir det då så? Vilka är de psykologiska källorna till det här? Det kan vara lite olika saker. En grej, det kan handla om fåfänga grejer. Så det är att man tror att man är fortfarande lika god form som man var när man var 25. Trots att det är lite jobbigt med trappen och sådär. Det kan handla om att man tror att man har den största publiken någonsin. Det kan också handla om intressekonflikter. Till exempel om att man, som jag gick ju direkt på det där med mörk choklad, att man blir smal av det alldeles oavsett hur mycket man äter. Det är mycket bra idé. Jag vill gärna tro att jag kan köpa mig fri från ett klimatovänligt beteende. Den här då, har ni hört om det att man bara använder 10% av sin hjärna? Det är en väldigt envis myt, för det är en myt, det är inte sant. Men det vill vi ju gärna tro, eller hur? 10%, vi har 90% kvar. Tänk vilken potential vi har. Och det kan också vara så att det handlar om rädsla. Är det det här som är framtiden? Ja, det är det här som är framtiden. Om det är det här som är framtiden, då är det skrämmande. Om det är det här som är framtiden, så finns det all anledning att vara riktigt rädd. Vad är det man är rädd för egentligen? Det kan vara lite olika saker. Det kan vara just att man är rädd för att förlora en faktaövertygelse som har blivit så central för den egna identiteten att om man släpper den så förlorar man sig själv. Det kan också handla om rent fysisk rädsla. Att man är rädd för att sticka en spruta i sig själv eller i sitt barn. Och det kan handla om att man är rädd för det främmande. För det som avviker, för andra sätt att leva. Det som är så svårt är att när vi är rädda, då är vi som allra mest sårbara. Då kan den skrupelfrie träda in och utnyttja vår rädsla för att sprida ytterligare desinformation. En annan viktig källa till kunskapsmotstånd har med grupptillhörighet att göra.
Vi vill gärna hålla fast vid de faktaövertygelser som har blivit centrala för den egna gruppen, den egna politiska, ideologiska, kulturella gruppen. Det här är vår övertygelse. Och man har gjort en del experiment på det här, där man visar hur grupptillhörighet påverkar hur vi tar till oss evidens. Det påverkar till exempel hur vi läser tabeller. Vi läser tabellerna fel om de inte stämmer med det som den egna gruppen tror. Det påverkar hur vi bedömer experter. Om experterna går emot det som den egna gruppen tror så avvisar vi experterna. Och det kan till och med påverka hur vi upplever verkligheten. Hela den här gruppen består utav akademiker. Är du akademiker? Ja. Är du akademiker? Är du akademiker? Ja. Är du akademiker? Ja. Är du akademiker? Ja. Är du akademiker? Ja. Ja. Hela den här publiken är akademiker. Ja, allihopa är akademiker. När vi accepterar faktaövertygelser på basis av grupptillhörighet så uppstår lätt något man kallar för faktapolarisering. Det handlar om att vi har ju de här polariseringseffekterna i samhället, olika grupper. Och faktapolarisering handlar om att olika grupper accepterar olika fakta beroende på vilken grupp man hör till. Och det här är en väldigt märklig och knepig situation. För det betyder ju att det demokratiska samtalet som vi måste föra, det riskerar att bryta samman. Men hur blir det så här egentligen? Det är någonting konstigt med det här att en faktaövertygelse blir så central för den egna grupptillhörigheten. Man kan ju förstå när det gäller värderingar. Värderingar är viktiga för vår grupptillhörighet. Till exempel idéer om det goda samhället eller det goda livet eller kulturens värde. Sådant är centralt för gruppen. Men var skulle en vanlig faktaövertygelse bli så viktig för den egna identiteten? Och jag tror att för att man ska förstå det så måste man se till den roll de här övertygelserna får i det större sammanhanget. Och här har politiken en viktig roll att spela. Jag tycker att ett intressant exempel på det här är just klimatfrågan i USA. När jag bodde i USA på 90-talet så var klimatfrågan fortfarande ganska så neutral politiskt. Både demokrater och republikaner accepterade vad klimatforskarna sa, att global uppvärmning pågår, att den är i väldigt stor utsträckning orsakas av koldioxidutsläpp. Man var lite oense vad det gällde policy, det vill säga hur man skulle lösa det här problemet. Demokraterna tyckte att man skulle lagstifta medan republikanerna gärna ville se marknadslösningar. Men sedan hände någonting. Bit för bit under 90-talet så kom den här frågan att bli partipolariserad. Och hur gick det till då? Vad det handlar om här är att de stora kol- och oljebolagen trädde in med sina enorma pengar för att försöka påverka politikerna. Och man riktade främst in sig på de republikanska politikerna. Försökte få dem att tro att det där med klimatforskning, det ska vi nog inte lyssna på så mycket. Vi ska inte ta det på allvar. Vad som hände då blev att stegvis så blev det här en partipolariserad fråga. Klimatfrågan, klimatförnekelse kom att höra till det republikanska partiet. Och det fungerade. Och idag har vi alltså en president och en administration i USA som är klimatförnekare.
Det finns forskare som hävdar att vi ljuger cirka 200 gånger om dagen. Jag skulle tro att det är en överdrift. Att man inkluderar lite för mycket i vad man kallar lögn. Men helt klart är det så att vi inte bara bryr oss om sanningen när vi kommunicerar. Vi har våra små artighetslögner. Ja, jo, det var ju förfärligt trevligt igår. Eller, jo tack, jag mår bara bra när jag bara helst vill gå hem och dra något gammalt över mig. Själv så är jag lite konflikträdd. Jag tycker inte om bråk med människor och det gör att jag inte alltid säger som det är. Det handlar alltså om mer eller mindre själviska lögner som gör att vi försöker att dölja från andra hur det egentligen är. För det är det som en lögn är. Det handlar om att säga det som man själv tror är falskt med avsikten att försöka få den andra att tro att det är sant. Och det här gör man då normalt med ytterligare avsikter. Man gör det för att man kanske då som sagt inte vill såra någon eller vill dölja någonting som man själv skäms lite grann för. Eller om att man vill manipulera andra människor. Man vill få dem att göra någonting. Och det är just det som är den politiska lögnens mål. Att få människor dit man vill. Minns ni när alla rökte hela tiden överallt på restaurangen? Det var inte så hemskt länge sedan förstås. På tunnelbaneplattformen, på flygplan, det var särskilt äckligt. Det var goda tider för tobaksbolagen. Men så var det ju det där med hälsan. Redan under 1960-talet så hade forskarna visat att det fanns ett samband mellan cigarettrökning och cancer. Och det här oroade förstås tobaksbolagen. Vad skulle man göra? Skulle man försöka argumentera för att rökningen i själva verket är nyttigt? Det är lite svårt. Men då var det ett snille på ett av de här tobaksbolagen som kom på att vi behöver inte argumentera mot forskarna. Vi kan helt enkelt istället så lite tvivel vad det gäller forskningen. Få människor att tvivla på vad forskarna säger. Min morfar blir 98 i år. Han har rökt i hela sitt liv. Mm. Varenda dag sedan han var 12. Har han lungcancer? Nej. Frisk som en nötkärna. Det ligger i generna. Mm. Jag har starka gener. Röker 3 cig per dag, springer milen på 43. Handlar om självkontroll. Allt är farligt om du gör det för mycket. Forskarna har ju delvis rätt. Rökning är farligt. Men är det lika farligt som alkohol? Lika farligt som GMOs? Som aspartam? Alltså, varför pratas det bara om rökning? Det tycker jag är suspekt. Med forskning kan du visa vad som helst. Bara det följer politikernas agenda. Du kan köpa forskning lika lätt som du kan köpa media. Det är propaganda. Nej, att röka, det är en frihet. Det ska ingen ta ifrån mig med förbud eller forskning. Känslor spelar roll. Det är det kunskapsmotstånd handlar om. Att känslorna kommer i vägen och vi inte vill ta till oss fakta. Och i ett sådant läge, om man då ska försöka nå varandra, då måste man inse att man står inför ett känslomässigt problem. Då duger det inte att försöka slå fakta i huvudet på folk. Utan vad man måste göra då i en sådan situation är att försöka skapa en situation av respekt
och tillit. Lättare sagt än gjort förstås, men helt nödvändigt. Det betyder inte att det alltid går eller att det alltid är en bra idé. Den som har ägnat sitt liv åt att förneka vetenskap eller ännu värre att förneka folkmord går normalt inte att nås på det här sättet. Och det kan också vara så att det är en riktigt dålig idé att ha en debatt i det läget. Då finns nämligen en risk att man skapar en så kallad falsk balans. Det vill säga att man ger intryck av att här finns två lika rimliga sidor vi kan diskutera saker med. Men de flesta av oss är inte där. Vi är osäkra. Vi tvivlar. Och vi kan normalt nås om människor visar oss respekt och lyssnar på vad vi har att säga. Och här finns en annan sak man ska tänka på i det här läget. Det är inte en bra idé om man vill nå varandra att framhäva skillnader i grupptillhörighet. Och då är det viktigt att ta med sig en filosofisk poäng. Och det är att det här med grupptillhörighet är tämligen godtyckligt. Alla så tillhör vi oräkneligt antal grupper. Jag är till exempel göteborgare, kanske ni hör. Kvinna. Filosof. Mamma. Hundägare. Jag är syster. Jag är blomsterälskare. Jag är stockholmare. Jag är svensk. Jag är människa. Hitta den gemensamma gruppen så ska vi också hitta varandra. Tack för ikväll.